Har du försökt sluta röka förut? Visste du att endast cirka 4% lyckas sluta med enbart viljestyrka? Prova nikotinläkemedlet Nicorette som är kliniskt bevisat att öka dina chanser att lyckas. Jämfört med rökning absorberas en lägre, mer kontrollerad dos av nikotin i kroppen, vilket lindrar både abstinensbesvär och röksug. Ge din viljestyrka en boost och ta kontrollen över ditt röksug. Köp Nicorette på ditt apotek.